Ja, det är en sak att ha svårt att somna. Ett betydligt större problem för många är att de inte känner sig utvilade när de vaknar igen. Och bristande sömnkvalitet helt enkelt. Och det kan ju bero på en mängd olika orsaker, men Philips tror att det har med dålig kvalitet på djupsömnen att göra. Philips vill förbättra din djupsömn med sin nya produkt Smart Sleep, som kan liknas ett pannband som sitter runt hela huvudet med några sådana här straps, och då har sensorer bakom öronen och framme vid pannan. De här sensorerna känner av när din kropp hamnar i djupsömn och skickar sedan lågfrekvent ljud för att boosta dina långsamma hjärnvågor, som alltså hjälper dig att göra saker som att bearbeta minnen, vila ut ordentligt och liksom vakna samlad och pigg. Om det här faktiskt funkar vet vi inte. Vi har av naturliga skäl inte testat det än, eftersom den här produkten lanseras nu i USA. Kommer den sprida sig till resten av världen är oklart. Den ska testas i Tyskland nu också. Om de testerna går bra, då kanske vi får se den här produkten även i Sverige och Norden, men vem vet. Runt 4 000 kronor ungefär kommer den att kosta i alla fall, nu när den börjar säljas i USA.